I'm being fed that Magon. Oh! Fuck you! James, kanske jag borde gå först? Ja. Jag vill bara komma ut härifrån. Ja, fast då. Clear. Ta fram trollen, vi tar. En till bild. Jag tror fan. Pickle back. Där har vi en tell där nere. Nice, jobba grejen. Ja. Bra, det är nice. En tillfyra. Det är så dejligt vi spaltar där. Door. Vad grejer var det? Ow! Woho! Jag blev pushat av en friendly och lonesome mig. Men säg fra hvis du bailar. Helikopter. Ja, ska jag säga bra. Tänk bara någon blev hoppen ner. Är det så att klart att ta över? Oh, ja, ja, då gör vi det. Ännu. Nej! Åh, oh, jag hoppar ut en gång, men jag kommer in igen. Ett litet sekund som var på utsidan. Going down. Ut och rotation. That landing though. Han blir sandwich om de blir inte drömt. Går så klart. Why? Fan, jag hoppar ut av bilen. Ja, okej. Wow! Oh shit! Oh fuck! Fan, vad är det här slags parkering, Tommy? Nej, det är inte jag som parkerar. Det här var ont. Fick du ont om det? Wow!